obehagligen när man börjar se sambanden. Att på alla arenor och inom alla områden där män är överrepresenterade, som är anses som manliga, så har jag känt att det inte, jag menar, att det är inget för mig, att jag inte är intresserad av det. Men så är det inte alls, har jag märkt. Det är inte det att jag är en sån person som inte tycker om att, ja, men snickra eller styrketräna eller fotografera och filma. Utan det är att jag inte är ett sånt kön som ska hålla på med sånt. Och det är väldigt obehagligt när man inser det. Det jag trodde var mitt. Och det jag trodde var mina egna val och mina egna egenskaper och känslor. Det var inte mitt, utan det var någon annans. Det var någon annans idéer om hur jag som kvinna ska vara och vad jag ska göra och inte göra.